Jag heter Linn Öberg och jag jobbar som artist och låtskrivare. Jag har precis släppt mitt första album, When You Go. Släppte jag i februari. Så inte helt precis, men det känns fortfarande som att det var igår. Jag växte upp på landet utanför Nyköping och bodde där tills jag var 14, tror jag, något sånt. Och jag bestämde mig för att jag skulle gå med i kören, för det var det enda alternativet som fanns när man bodde på landet. Då var man med i kyrkokören. Så att jag gick med där och började så småningom också ta sånglektioner för kantorn där ute, som efter att hon hade hört mig sjunga första låten, för hon ville liksom, för att höra vilken typ av röst jag hade och så ville hon att jag skulle sjunga en låt. Jag kommer inte ihåg vilken det var, men efteråt så var hon så här ganska tyst och var så här, ja, nej men här har vi verkligen någonting att jobba på. Så att, och jag tror inte hon menade det liksom att jag hade potential, utan det var mer så här, det här blir en utmaning. Men jag bestämde mig för att bara bli bra, så jag övade jättemycket. Once I loved a drifter of a man. Well, he could never trust me with his hand. So I'd howl at his face and I'd curse his ways. And he said, you can never change who I am. So then I dove among the driftwood and the sea. Watch his shadow move to the breeze. Once exposed beneath the sky, I freak. He left me scraping the bottom of the sea. He left me scraping the bottom of the sea. Justice is the brother of a God. Nu är vi på Långholmen. Min favoritpromenad. Här har man varit full. Det har man inte. Jag känner en sån otrolig kärlek till Stockholm. På ett helt annat sätt än vad jag känner till Nyköping eller Lid, byn där jag är från början. För jag, det känns som mitt hem. Och det har nog gjort det sedan jag flyttade hit och började på Kulturama. Det kan ha någonting att göra med att just det året också, att jag kände att jag kom hem på ett annat sätt. Att jag så här, fick börja umgås med människor som hade samma drömmar och som var ganska lika mig på många sätt. Mina föräldrar håller inte på med musik alls. Pappa brukar skryta med att han var med i Sveriges Radios gosskör när han var barn. Men jag tror att det är den musikaliska framgång han har haft. Eller min mamma har inte hållit på med musik heller. Men mamma är väldigt kreativ. Hon skriver väldigt mycket. Alltid skrivit mycket texter och sådär. Och jag tror absolut att jag kan ha fått en liksom skapar liksom behovet av att skapa från henne. Jag tycker om att spela på både små och stora scener, men jag har spelat på så många små scener, så att när jag väl spelar på större scener så är det klart att det blir
att det är en kick för att du, jag är inte så bortskämd med fantastiskt ljud och medhörning och hela den biten. Så att det är klart att jag älskar att spela på större scener också, för man kan göra större produktioner och större arrangemang. Men det finns ju absolut någonting i att spela på små ställen och för små publiker. Speciellt med den typen av musik jag gör, så känns det som att det passar väldigt bra på mindre ställen också. En gammal goding. Ja! Nej, det är inte den. Anyway, homesick. Den här bron som vi precis gick över kallas Suckarnas bro, för att fångarna gick över den bron på väg till fängelset när de visste att de aldrig skulle få gå över den bron igen. Mm. Jag kan min historia. När jag tänker på musikbranschen och på ifall det är jämställt eller inte, så skulle jag nog säga att det absolut inte är det. Jag har ju bara mina egna erfarenheter och jag tycker att jag omger mig av så mycket bra folk, så att på ett sätt så känner jag inte att jag lider så mycket av det, eller man ska säga personligen. Men jag har ju märkt, liksom, det är bara som små exempel på, till exempel om man har ett soundcheck och ljudteknikern vänder sig direkt till min trummis som är man, eller min gitarrist som är man, och tillfrågar den, alltså, frågar den personen saker som handlar om min musik eller så här, hur vi har tänkt oss med ljudbilden eller hur vi har tänkt oss med det ena och det andra. Och det där är en sån grej som jag och Sanna som spelar mig, vi brukar alltid liksom prata om det, att det är så himla irriterande och så himla förminskande, och det sker väldigt ofta. Det är också väldigt mycket vanligare att hon eller jag får tips om hur vi ska använda till exempel mikrofonen eller hur vi ska liksom, ja, det är väldigt vanligt. Jag har aldrig hört de andra musikerna jag spelar med som är män, liksom, som att de har råkat ut för det på det sättet. Och det tror jag är en typisk sån grej, att man, det är lite där lilla gumman-känslan som jag har väldigt svårt för. Det är ju svårt att bemöta den typen av, vad man nu ska kalla det, diskriminering. Nej, men jag brukar försöka att ignorera det och att försöka stå på mig och inte gå in i den rollen. Så att om han pratar så till mig, så vägrar jag gå in i den rollen som jag tilldelats på något sätt. Om det är rätt sätt vet jag inte. Jag skulle ju, man vill ju på något sätt uppmärksamma honom på det, men det är svårt. Väldigt många saker som inspirerar mig när jag skriver. Det är dels andra artister och andra låtskrivare och sådär. Jag har lyssnat jättemycket på Leonard Cohen och Van Morrison och tycker jättemycket om Bon Ivers musik. Jag blir väldigt inspirerad av sättet de skriver texter. Men sen så blir jag också inspirerad av människor i min närhet som vågar så här hänge sig åt det de verkligen vill göra. Little eggs running off, running off, running off.
jag vill förmedla en känsla med min musik. Jag vill att man ska känna någonting och att det ska vara fokus på just känslan. Kanske inte, jag tycker inte om att överförklara saker i mina texter i alla fall. Utan att det ska finnas liksom utrymme för att känna på olika sätt och att tolka in vad man själv tolkar in. Och det gäller även mig. Att ibland förstår jag inte helt själv vad det är jag har skrivit. Och det känns okej. Liksom. Jag tycker att det är en del av konsten i det. På ett sätt för mig.